Hej, det heter Johannes Soini, golftränare på Kungsängens Golfklubb och Brålsta Golf. I den här instruktionsfilmen tänker jag visa dig hur du slår ett enkelt kontrollerat punchlag. Punchlag är en bollflykt som är mycket, mycket lägre till skillnad från ett fullvingslag. När jag slår punchlag så vill jag ha bollen mer centrerad mellan fötterna till skillnad från vanligt fullsvingslag när jag har klubban mer centrerad mellan fötterna. Därefter behåller jag samma uppställning med händerna framåt främre låret. Jag svingar upp klubban i toppen av baksvingen. Jag följer med fram, känner att vikten följer med på främre benet. Träffar bollen när händerna är ganska långt framför klubban och svingar igenom. Viktigt här att vi inte har så mycket underarmsrelease. Vad som kommer hända då är att vi kommer sätta mer skruv i bollen och det blir svårt att kontrollera. Istället vill jag att bladet ska gå mer rakt ut mot målet och vi avslutar ganska bestämt. Som sagt, bollens placering mer centralt i förhållande till klubban, svingar upp som vanligt, driver på fram i vikten på främre benet, träffar bollen med händerna framför och avslutar ganska bestämt mot målet. Lycka till!